God morgon. God morgon, mina damer och herrar. Ja. Det är sant. Vi ska inte ha några svenskar i Mali. Absolut inte. Den där... ursäkta. Den där Peter Höllqvist kan ju åka dit själv. Han är en odugling. Sämre odugling kan man inte få tag på. Ursäkta. Våra soldater behövs här i Sverige. Det är ju här kriget pågår. Det lågintensiva inbördeskriget. Det är här det pågår. Har ni inte förstått det än? Har du inte förstått det än, Peter Höllqvist? Alltså en större jädra idiot än du. Det får man banne mig leta efter. Inte ens Löfven kommer närheten av dig. Och du ska prata om sminkade grisar. Att du ens kan nämna gris i dina program. För mig, jag gillar grisar. Det är fantastiska djur. Men jag ska inte blanda in det. När du säger, åk till Mali förresten. Åk dit och strid där själv. Var där för dig själv. Det vore det absolut bästa. När du säger att Åkesson är en sminkad gris. Alltså, vet hut. Skäms på dig. Hur tusan kan vi ha en försvarsminister som uttalar sig på detta sätt? Och att du är en norrlänning dessutom, som jag själv är. Fast det var länge sedan jag bodde där uppe nu, i och för sig. Men det har inte med saken att göra. Jag skäms över att vara norrlänning. Du först förstör vårat rykte. Nej. Åk du till Mali. Och det passar du bäst. Där kan du stanna och då kan du strida. För våra svenska soldater behövs faktiskt bäst är. Vi betalar massvis med pengar för att vi ska ha ett försvar. Och då ska vi se till så att våra soldater sätts in här. De kan hjälpa till. Se till så att vi får bukt på det här fruktansvärda som händer i Sverige nu. Det går inte att fortsätta med saft och bullar längre. Och fega påhopp på partier som, och folk som inte du. Som inte passar in på din bild. Alltså Socialdemokraterna, ni har ingen framtid, det ska ni veta. Ni har faktiskt ingen framtid. De som röstar på dem, de har blod på sina händer och de har inte fattat det här. Har du inte märkt det nu att Sverigedemokraterna är på väg att gå om er? Det är väl inte underligt, för nu har ju fler och fler vaknat och förstått att det är era politik. Ni har ju förresten ingen politik överhuvudtaget. Så ni är förlorade. Ni kommer inte att finnas knappt efter valet 22. För då är det fler som har avslöjat era lögner. Bara en sån som sitter ska vara statsminister och inte kan räkna ens en gång. Herregud, förlåt mig. Men vad är det för Sverige vi lever i egentligen? Det börjar jag fundera. Vad är det för folk som tycker att det här är bra med det här hemskheterna som händer här i Sverige nu? Vad är det som är bra? Vad ska till ännu mer för att folk ska
ruska om sina hjärnor och fatta att nu är det kris här i Sverige. Vill ni det? Att flickorna ska gå i framtiden, gå i slöja på sig. Igår såg jag mammor som var barn. Jag skulle tippa på att de var inte mer än 16 års ålder. Alltså barn som har barn. Igår såg jag det när man stod och väntade på spårvagnen. Det är för bedrövligt. Jag menar, våra förfäder när de åkte till USA på 1800-talet. Då fick de ta seden dit de kom. Men det gör ju inte dessa människor. Och tar man inte seden dit man kommer, då tycker jag att han med tusan att då har man bränt sina kort. Då ska man inte vara i Europa. Inte ens, inte Sverige. Och förresten, lämnar det här EU. Det är en vår demokratiska rättighet att folket får göra att vi gör en ny folkomröstning om att få vara med i EU eller inte. Lämna EU och se till så att vi sköter våra eget land som vi gjorde förr. Det tror jag många vill. Om de säger att det är så många som vill vara kvar i EU, varför vågar de inte ha en folkomröstning då? Tänk på den saken. Nej, de är livrädda för att folk ska säga nej till EU en gång för alla. Och den där Hultqvist och Löfven och Damberg. Det är glädjer mig att det ska vara folk som åker upp dit och demonstrera och ställer sig utanför riksdagshuset. Jag önskar att jag kunde göra det själv. Men det är brist på... Alltså det kostar ju att åka dit upp. Pengarna bryr mig inte om så mycket, men man kan inte bara åka upp till Stockholm fram och tillbaka och så sen hem igen. Det tar för lång tid och är tröttsamt. Åtminstone för mig. Hade man ett nattherreberge, då hade det ordnat sig. Men nu har man inte det. Men jag ser upp till dem som ställer sig där och demonstrerar. Absolut. Jag är till 110% på deras sida. Nej. Hultqvist, Löfven och Damberg. Och alla de där socialdemokraterna. Kom ihåg en sak. Ni har gjort det nu. För valet 22, om inte det blir ett annat nyval, då kommer ni ryka, var så säker på det. Ni har ingen framtid. Absolut inte. Ni är ett odemokratiskt Sverigeplågande parti. Som dömer ut ett parti som kommit in med... på demokratiskt sätt. Ni följer inte demokratins spelregler. Så fy fan för er. Ursäkta uttrycket. Nej. Okej. Och skicka tillbaka alla som inte sköter sig här. För att, som jag sa från början, våra förfäder som stack ut till USA på 1800-talet, de fick ta seden dit de kommer. Och det ska man fortsätta med. Det är det man måste göra. Hade inte våra förfäder gjort det, så hade de inte överlevt. Och då fanns det inga bidrag att få. De här som är kommit hit nu, de är så bortskämda så det är något fruktansvärt. De bara kräver och kräver. Det är någon riktiga kravmaskiner allihop. Men sen finns det väldigt, väldigt skötsamma människor som har kommit hit. Arbetsamma. Det sticker jag inte under stolen med. Det är sant. Och de ser jag upp till. Men de tycker själva att det har gått för långt och att det är bedrövligt i Sverige nu. Jag har pratat med många. Jag känner många med utländsk härkomst och de är underbara människor. Okej. Ha det bra. Vi
Säg så, och glöm inte. Ja, just det.